Ja, hejsan gott folk. Imorgon blir det live med Mikael Jansson. Det är tisdagen klockan 19.00. Olika ämnen ska diskuteras. Jag vill bara säga det att Mikael Jansson har vi haft hemma här ett antal gånger. Och på trevliga träffar, och vi har diskuterat inte bara politik, utan vi har diskuterat mycket annat också än politik. Och ätit gott med goda, mycket räkmackor och mycket gott med massvis med räkor och dylikt. Sånt där som man har. Och det här har skett på sommartid. Så det har varit väldigt trevliga träffar med Mikael Jansson. Jag har många bilder på det som jag kan visa upp när som helst. Mikael Jansson ser jag som en väldigt trevlig person. Som ställer upp i vått och torrt, får man säga. Väldigt pålitlig människa. Arbetsam. Skötsam. Och han har ju varit med i Sverigedemokraterna tidigare, och där var han partiledare. Sen har han ju gått med i Alternativ för Sverige och gör ett himla bra jobb där. Ja, det här är en del från riksdagen där. Det här är en bok som man kan beställa gratis. Ledamötesförteckning är det. Men vilket fall som helst, Mikael Jansson får ni både se och höra i live klockan 19.00 på tisdag. Och jag vet inte, jag tycker det är en helt igenom trevlig människa som ställer upp. Och jag säger så här bara att det är... har alltid varit trevligt när vi har träffats och umgåtts och ätit gott och givetvis druckit gott. Allting med måtta och spelat god musik, och det har bara varit trivsamt. Så jag ser fram emot detta. Och det var verkligen... Det skedde väldigt snabbt det här. Jag hade försökt att vi skulle ske ikväll, men det tyckte Mikael, och det förstår jag också, att det var lite snabbt påtänkt. Men som sagt, imorgon kommer det ske. Och det ska vara olika ämnen givetvis. Och både lite grann politik och lite grann trevliga saker. Det narkas ju midsommar nu, så det finns mycket att prata om. Många fina glädjeämnen, och Mikael kan väl berätta om någon bok som han har varit med och skrivit. Men det är bättre att ni får lyssna på honom själv. Jag ska inte sitta här i förväg och tala om saker och ting, utan det vet han bäst själv. Så han får berätta om det. Och jag hoppas att det kommer många följare och prenumeranter. Och nya prenumeranter vill vi ha till kanalen. Min kanal här på YouTube. Leo Morgan Rose. Så att jag hoppas verkligen att ni kommer att uppskatta detta. För det vet jag att jag kommer att göra. Och då får även Mikael chansen att berätta lite grann vad han har sysslat med och vad han håller på med nu och dylikt. En liten parentes där, så vet jag att han styrketränar emellan varven. Och vi har varit hemma hos Mikael också för den delen och träffat Liselott bland annat. Väldigt trevligt. Det är en levnadsglad människa, en politiker man kan lita på. Alltså, jag ringde upp Mikael för länge sedan.
Och sen dess har vi blivit goda vänner och umgåtts på många olika sätt. På många ställen. Mestadels har du varit på sommaren. Det är väl den tacksammaste tiden att umgås på. Så ser jag det i alla fall. Och Mikael har ju jobbat och strävat innan han kom in i politiken. Men det är sånt där som han får berätta om själv, givetvis. Och en riktig arbetsmyra, får man säga. Duktig sådan. Och ju kämpat även in i riksdagen. Och varit med och när det har stormat kring honom, när det har varit torgmöten och dylikt. Det vet ni ju, det känner ju till. När Alternativ för Sverige har varit i Göteborg och även Kungsbacka. Där var jag även intervjuade Kasselstrand. Också en väldigt trevlig och sympatisk politiker. Och Alternativ för Sverige i all ära faktiskt. Och vad de vill ju att det är folket som ska få bestämma och inget annat. Det är så det ska vara. De här politikerna som är nu, de tillåter inte svenska folket att få bestämma. De är helt emot detta. Men vad jag har hört så Alternativ för Sverige ska ha en helt annorlunda agenda och det ser jag fram emot. För jag ser det som ett parti som åtminstone vill att folket ska. Det är ju folket. Politiken ska utgå ifrån folket. Det är folket som ska vara med och bestämma hur ett politiskt landskap ska formas. Så ser jag det i alla fall. Och det hoppas jag verkligen att Mikael Jansson då får han chansen att vidareutveckla och tala om hur det ligger till med den saken. Jag är inte så insatt i politiken längre som jag sagt tidigare. Men det är ju inte bara politik vi ska prata om. Vi ska prata om, det viktigaste är att prata om trevliga saker. Om kanske minnen från förr, vad vet jag? Det är det som får avgöras när vi träffas träffas på länk så att säga. Han kommer inte hem till oss utan det ska bli på länk och inget annat. Så väl mött och du är hjärtligt välkommen Mikael Jansson och alla andra. Jag hoppas att ni dyker upp ni på kommentarsfältet och yttrar er om vad ni tycker om den här liven. Vi ser fram emot detta. Och är det så när ni vill swisha en slant så kan ni göra det till 0739-448241. Och tryck på klockan där nere. Prenumerera, det är gratis. Så får ni nya anvisningar. Då säger vi så länge. Nu välkomnar vi Mikael Jansson. Nu på tisdag klockan 19.00. Och då ska vi tala om olika ämnen. Även trevliga ämnen, givetvis. Ha det bra. Vi säger så.